Då så, clear for startup. Chief, turn on the ground power. Jag ser till och med din generator, vilket faktiskt är rätt coolt. Jag ser inte ground power is now on. Det var därför att jag var lite långs... Jag råkade trycka på ignition-knappen innan jag faktiskt hade kopplat på den bara. Jag ska för övrigt inte berätta hur jäkla lång tid det faktiskt tog mig att lära mig den här processen. Det tog några försök. Men jag är bara tacksam för det innebär att då, nu sitter det liksom. Ja, men precis. Jag kollade på videon och då var det... Jag kollade också på videon, men det tog mig ändå liksom lite tid att faktiskt greppa. F5-orna taxar ut. Det är vår jakteskort. Perfekt. De kommer köra en... Chief, turn off the ground power. En jaktpatrull kring den georgiska dalen helt Copy. Enkelt. Ground power is now off. Markkraft är av för min del. Stänga av den. Vi kommer taxa efter F5-orna förresten. Så jag börjar rulla. Du kan börja rulla när helst han önskar. Yes, är det du. Vänta på dig. Taxa efter dig. Jag har fattat. Hur mycket har du hunnit flyga här? Tillräckligt mycket för att vara självsäker i den. Men inte tillräckligt mycket för att kunna den. Om det nu made any sense. Jo, men det är nice. Jag har tagit några pass i alla fall. Jag har lyckats starta, jag har lyckats landa och jag har lyckats anfalla. Jag har inte flugit en luftstrid ännu, så jag vet inte hur den beter sig. När det kommer till att faktiskt slåss mot annat som flyger. Men roll raten är ju fantastisk. Så det tror jag faktiskt kan vara rätt kul. Nice. Det kan vi ju testa sen också. Kör mot fall. Jättegärna. Jag har ett vet som bara är att justera i sådana fall. Det kan vara en bugg med kanonerna dock som gör att kanonerna skjuter... för klen kaliber. Jag fick aldrig något svar på om det var en bugg eller inte. F5-orna river iväg. Om vi inte kan synka upp med Su-25-orna så har vi också flottenheter utanför Poti som kommer att avlossa sjömålsrobotar mot konvojen. Men vi förväntar oss också att eventuella ryska eller separatistiska motåtgärder riktas mot de enheterna. Eftersom de är de slagkraftigaste enheterna. Bryr inte ryssarna om dem så kommer de slå ut hela konvojen. I princip ensamma. Men vårt primary är konvojen? Vårt primary är konvojen. Allt annat är sekundära mål. Vi vet inte riktigt vad konvojen har för last, men om ryssarna skickar in 3 krigsfartyg bara för att konvojen råkar ströva för nära Georgiens kust, då känns det som att vi kanske borde ta hand om dem. Precis. Å andra sidan så kommer FN nog tycka att Rysslands agerande att skicka in krigsfartygen var befogat så fort vi anfaller den. Men de där separatisterna klaffar. Jag tar vänster. Fatt upp, höger. Chevy 1, klar för start.
2, klar för start. Är det vid 150 knots ungefär som jag skulle rotate eller? Jag brukar aldrig lyssna på sådant, utan jag brukar bara rotate när det känns bra. Yeah. Gammal ovana, so to speak. Håller broms och full gas. 3, 2, 1, släpp. Ettan roterar. Jag svänger in framför dig, så påbörjar vi höger sväng. Klaffar upp. Vi tar en långsam högersväng mot berget. Och ser om vi kan länka upp med Su-25-orna. Vi har också en jaktpatrull med andra A4-or ovanför oss just nu. Uppfattat. Mitt fel. Min RPM är just nu på 90. Som sagt, jaktbestyckade A4 över oss. Vi kommer att ta en kort vänstersväng så att vi synkar upp med Su-25-orna som befinner sig ungefär vid de låga kullarna. Så vi har alltså 8 jaktplan i luften idag, så får vi hoppas att det räcker. Glid in på den höger sidan. Uppfattat. Jag fick besked om att vi hade tydligen väldigt dåligt med Su-25 år tillgängliga, och det var därför vi fick stiga in i attackrollen idag. Fabriken i Tbilisi är inte riktigt vad den var. Tallis Su-25 klockan 10. Vi kommer att ta en titt på dem och se till så att de faktiskt är vilka de säger sig vara också. Snyggt fluget, Iko. Tally Su-25 klockan 12. Som sagt, kamot fungerar väldigt bra med höstfärgerna här. Ja, verkligen. Su-25 har splitt ut sig lite. Den ena är längre fram, den andra är längre bak. Vi kommer påbörja anfallet med raketer och hoppas på att samtliga mål har förstörts. Antingen av våra Su-25-or eller av våra fartyg. Just det, då får du hjälpa mig hur jag ska ställa in och var jag hittar knapparna. Yes, vi kan ta det med en gång faktiskt. För det första, stäng av din spak. Yes. Då ser du en stor knapp till vänster om vapen, eller till höger om vapenväljaren. Som heter i princip Master. Och den slår du på On. Då har du Master Arm On.
Yes. Sen så sätter du vapenväljaren till rockets. Och sen så väljer du de pyloner du vill avfyra raketer ifrån. Och i vårt fall är det de yttersta, va? 1, 2, 4 och 5. Sen när du vill fälla bomber, då gör du i princip samma sak, fast du väljer bombs and GM arm på vapenväljaren och sen så väljer du mittenpylonen för bomberna. Okej. Smidigt. Skulle lost tally på dig. Jag ligger till din höger. Visuellt på konvojen. Konvojen avfyrar robotar. Oklart om det är luftvärnsrobotar mot Su-25-orna eller om det är sjömålsrobotar mot flottstyrkan. Men rekommenderar vi gå ner på lägsta höjd över vattnet. Uppfattat. Flyger mot dig. Sunni-raketerna har rätt okej raketmotor, så det är egentligen bara att sikta och skjuta. Och som sagt, se till att din kanon är på safe också. Därför att annars så kommer du avfyra kanoner och raketer samtidigt. Det är väldigt coolt att avfyra kanoner och raketer samtidigt, men det är oftast väldigt olika launch windows för de båda. Okay. Jag gissar på att det är den som är guns som safe. Precis. En Su-25 har plockat en av våra FM-or för övrigt. Förhoppningsvis så tvingades den åtminstone att fälla sin last först, men vi kan aldrig riktigt vara säkra på den saken. Kan man höja och sänka stolen, tror jag. Då ska man huka lite grann för att se sin gun vertical. Går det säkert, det är bara det att jag inte riktigt hinner tänka på det. Jag är upptagen med att söka efter konvojen, för är det någonting jag inte lärt mig så är det dessvärre radan. Jag tror dock att jag kan ha... Nej, det hade jag inte. Jo, fan om jag inte har någonting min klockan 12. Håll utkik efter eventuella luftvärnsrobotar, därför att inget av fartygen har nedkämpats riktigt ännu. Vilket mål... Japp. Jo då, jag tror vi har konvojen rakt fram. Ett av våra egna fartyg utanför Poti har sänkts av en fientlig sjömålsrobot för övrigt. Yes. Och jag har inte countermeasures mappat. Det har inte jag heller. Det andra av våra fartyg har sänkts utanför Poti. En av våra egna A4-or har plockat en MiG-21 åtminstone, så alltid något. Våra egna A4-or befinner oss över havet tillsammans med F5-orna. Så förhoppningsvis kan de ta hand om det hela. Men det innebär också att såvida inte Su-25-orna lyckas tunna ut fiendens konvoj något, så kommer vi ha problem med fiendens eskort. Av den anledningen så kan det vara värt att försöka sikta in sig på något av eskortfartygen först om vi lyckas få robot i luften min klockan 11. Oklart vilken sorts robot det är dock. Su-25-orna har öppnat eld mot konvojen. De fick ett lastfartyg. Inte riktigt vad de har betalt för. Men å andra sidan, om Su-25-orna kan engagera så... Där! Robot i luften! Robot och spårljus. Idiot. Dock så får det här mig att omprioritera lite. Jag tror att det kan vara så att det helt enkelt är enklare för oss att försöka nedkämpa fraktfartygen istället för att duellera med krigsfartygen. Yes.
Okej, fartyget till höger om det brinnande är just nu ett krigsfartyg. Jag går mot ett fraktfartyg. Fartyget 2, eller för sig, ta det till vänster om det brinnande, så tar jag det här. Det som... Du är klar på målangivelsen? Jag är klar. Bra anfall fritt. Fritt anfall. Fritt anfall. Du kommer behöva köra en liten pop-up antagligen, men det kan det vara värt. Oj, exploderar precis framför mig. Träff i mål. Jag har fortfarande några sunnis kvar, men... Samma. Dyker in efter nästa mål. Det finns ett krigsfartyg. Jag går efter krigsfartyget i tätning. Jag känner mig lite bold. Med tanke på att de inte verkar ha skickat iväg någon robot efter oss så kan det vara värt att göra ett försök. Inkommande fientlig eld. Jag missade med alla mina Sunni-raketer. Jag har en kvar. Uppfattat. Ser du det inifrån? Det gör du inte. Vad sa du? Du ser inte inifrån hur många du har kvar. Nej, utan jag kollar extern vy och tittar visuellt. Intressant nog så siktade jag för högt med raketerna. Det trodde jag faktiskt inte att... Jag ska inte säga att jag inte trodde det var möjligt, men... Sunni-raketerna är verkligen lite mer kniv. Robotar i luften från Su-25. Tror jag att det var i alla fall. Yes, inte på mig. Jag skickar en sista Sunni mot krigsfartyget så får vi se. Oh, så nära! Det blir Jäkligt inte nära! samma. Jag Snyggt klarar mig skjutet. Spelar egentligen ingen roll om du träffade eller inte. Det såg snyggt ut. inte. Det är inte en Jag slår jättebra över till plan. bomber. Jag har fortfarande 4-5 sekunder kvar, så jag går in för attack på samma mål. Jag kör en hård sväng och går in med bomber mot ett av fraktfartygen. Lär inte komma någon större skur med... Enda problemet är att... Vi får eyeballa det hela med. Ja. Oh, så jäkla nära! Träff. Jag vet inte riktigt om jag blev träffad eller inte, men jag har... Vi förlorade den andra Su-25. Jo då, målet brinner. Jag går in för att avsluta jobbet. Jag är träffad, träffad, träffad. Jag ser det igen, jag är träffad. Jag skjuter ut mig. Ska Vad ta var en det som titt. träffade dig? Automatkanoneld från... Automatkanoneld från ett av fartygen. Jaktplanen har tydligen upptäckt en Tu-95 Bear.
Men jag tror inte riktigt den där björnen har så mycket att sätta emot med tanke på hur mycket jaktplan som är på väg mot den just nu. En FM och en A4 är på björnen just nu. Rullar in för attack. Jag uppfattar inte. Kom ihåg att både Batumi och Kutasi kan användas för att ladda om. Jag tror inte du träffade. Dessvärre. Nej, jag tror inte. Ladda om. Då var det bara game on arm och så väljer jag och så var det weapon releasing. Yes, istället för fire. Precis. Antal bomber och så vidare istället. Jag brukar bara köra en i taget, framförallt mot sådana här mål. Okej, och default är en i taget nu. Vad sa du? Default-inställningen är en i taget. Ja. Akta, nu håller du på att dyka på samma sätt som jag gjorde. Yes, that's boys. Man måste beundra deras... tålamod. Nej, det släpptes ingen bomb. Åh, jävlar! Måste man hålla inne i knappen kanske inte längre. Ja, jag brinner. Skjut ut mig.